Vi har nu kommit fram till Marieholmsbron och får vänta på pendeltåget som passerar där och får öppning 11:20 ungefär. Om cirka 20 minuter. Så det är vi väl till att ligga och snurra runt här ett tag. Men nu är vi snart inne i Göteborg. Ja, då passerar vi under Älvsborgsbron. Jag ropade Göta Älvsbron. Jag vet inte vad som är rätt. Älvsborgsbron eller Göta Älvsbron. Vilket fall som helst så har vi grönt ljus och vi tuffar igenom. Grönt ljus betyder kör. Över det. Passerar vi Lilla Bommen. Men vi ska inte stanna i Lilla Bommen i år. Även om det är fint. Då ligger vi förtöjda på kajen på Öckerö. Det var en tuff angöring. Kom utifrån här, svängde runt nära fiskebåten. Och jag visste att det var trångt framåt också. När jag svängde runt var jag nära akter. Våran akter var nära fiskebåten. Men jag fick sätta foten mot och så samtidigt så fick jag köra på med bokpallen för båten svängde upp. Jag var rädd att ankaret skulle ta i kajen ifrån. Men det gick bra. Alicia kastade i land tampen och tryckte ifrån kören och jag körde bokpallen och så svängde vi runt så fint och så smäck så låg vi emellan här. Lite trångt var det för min smak, men det gick bra.
fixade te till mig. Vet du vad önskar jag mig mest? Nej, jag önskar mig en film. Aha. En film? Ja, och så du kan ta det här elektricitet. Ja. Och då kan vi titta på en film. Den här elektriciteten kallas landström. Landström. Ja. Och vi hämtar landström där då. Men snart när vi ska välja att minska det här regnet. Ja. Men jag fixade och det regnar inte här på de här platserna i alla fall. Det regnar på den sidan istället. Jag kan gärna ta den Alexandras. Nej, jag tar, du gillar den här grejen? Vi gillar den. Okej. Det får jag välja. Det får jag. Det här sitter så mycket vatten. Nej. Ja, vi tar först den här och sen viker det. Nej, för dra in dragkedjan då. Soporna kanske kan bli Stäng dragkedjan. Passerar vi precis färgterminalen på Hälsö. Och, på andra sidan Källeknippla. Här kommer färjan. Det kom regnet helt plötsligt. Snabbt som ögat fick vi kasta ner seglarna. Här kommer det en skur här. Jag tror inte det blir så farligt. Så vi går motor och återbrott. 1, 2, 3, 4 den andra. Skulle ni, vad heter det? Kan du öppna det? Det räcker. Då var ankarlanternan hissad och tänd. Ska vi sova gott i natt. Testade även att tanka ner en app för ankar-app. Om vi ser om vi draggar eller flyttar oss någonting. Men jag tror inte det är någon fara i natt för att det är inga vindar. Så att vi ligger lugnt och skönt här i natt. Så, att det är en ny dag imorgon.
åkte våran båtgranne så fick vi en boj ledig framför oss. Tror vi drar ett bankaret och så flyttar vi oss bort dit. Men det ska vi blåsa av imorgon. Han blåser väl inte i där. Går vi? Ska vi gå på den? Tänk man hade haft en vindgenerator också. Då hade vi kunnat få lite ström här. Vi ligger här på bojen och svajar fram och tillbaka. Känns ganska tryggt. Inga problem. Någonstans 10-11 sekundmeter blåser det. Och god morgon, då var det 1 juli och nu verkar det som att vinden har lugnat sig lite grann. Successivt under natten har den gått ner, vinden. Nu är det kanske nere på 4-5 sekundmeter. Vi ska plocka ner ankarlanternan här. Men ikväll ska det börja blåsa igen och sen så ska det bli riktigt med vind på 15 sekundmeter. Så att vi har bestämt att vi puttrar iväg bort mot Öckerö igen och går in i gästhamnen och lägger oss där. Så kan vi göra lite saker samtidigt som det blåser av sig.
sätter oss här på denna sidan här. Ska du lägga dig Christer? Ursäkta, jag förstår inte. Vi lägger oss på denna sidan här. Så jag ska ta det här. Vad står det på kanten där? Så, då var frukosten på Solia avslutad. Avklarad, eller vad ska man säga. Idag är det halvmulet, men det regnar inte och inte sådär jätteblåsigt heller. Så det är rätt så skapligt väder idag ute faktiskt. Jag tror att vi har bestämt att vi ska ligga en natt till. Och sen så kör vi en liten cykeltur runt ön idag här. Ja, precis. Kikar oss omkring. Det blir lite cykeltur och kanske vi kan träna lite grann också. Ja, du vill träna lite. Ja. Så det blir bra. Sofia har skickat med sms förresten. Vår Sofia. Ja. Vill du ska läsa? Ja. Han tar fram tysken där och så tar jag aftertappen. Ja, det är bra. Ja, passar det. Ja, lite. Ja, vi slänger här bak. Vi tar den här istället. Ja. Det är jag, galant. Det är galant, fan. Hjärtligt tack. Tanken var att vi skulle komma ut på en cykeltur, men vi hamnade istället på en liten ombyggnation här. Det var svårt och lite trångt att få ur cyklarna. Så jag har tagit ur hela den här hållaren för ruffluckorna som bromsade. Den satt här. Så nu har vi mer plats att få ner cyklarna på här. Nu ska jag flytta den här för glykolen till båtmotorn lite däråt så att jag kan hänga låset till luckorna här. Och sen eventuellt såga ur lite till här så att det är lättare att gå ner och få ner cyklarna. Today I'm in Manova on Spain's gorgeous Costa del Sol, helping Chris and Mary find their dream holiday home. And so far we've already got